Ja, mitt namn är Marcus Lindgren. Jag spelar ofta som vänsterytter. Jag är bra på att utmana, skjuta och slå inlägg. Jag kan bli bättre på att använda min fysik och bli bättre på min felfot. Min dröm är att vinna Ballon d'Or och spela United. Det ingen vet om mig är att jag har gått på pingis. Pingis?